Politikerna på de högsta nivåerna förmår inte att planera för att motverka de enorma klimatproblem som vi står inför och som vi delvis redan har drabbats av. Och de storföretag, inklusive Vattenfall, ägt av svenska staten, som gör storvinster på energi, får fortsätta att utvinna kol. Kol som kommer att vara en farlig och dessutom den dominerande energikällan åtminstone fram till 2030. Detta är enligt det internationella energiorganet och det är naturligtvis alarmerande. Ett annat stort problem är att naturens egen reaktion kan bli mycket våldsam. Det kan bli fråga om kedjereaktioner som vi människor inte har varit med om förut och som vi kommer att stå hjälplösa inför. Vi ska här lyssna på delar av ett anförande som hölls av meteorologen Martin Hedberg i Kulturhuset i Stockholm på ett seminarium som arrangerades av tankesmedjan Global Utmaning. Vi har samlat 5 insikter och 5 dilemman. Det finns många fler, men för att försöka gruppera de här lite grann i alla fall. Och först vill jag säga någonting om klimatet innan jag kommer in på just de här insikterna och dilemmorna som jag tar på slutet lite kortfattat. Och för att man ska, jag tänkte faktiskt börja med att prata den största delen om bakgrunden till varför klimatet förändrats. För att det underlättar väldigt mycket när man sen resonerar om de här själva insikterna. Först och främst så kanske man vill tänka att det inte kan förändras klimatet, för det vore så otroligt bekvämt om det inte kunde göra det. Men det är ställt utom allt tvivel att klimatet kan förändras. Det har gjort det förr nämligen. Det är istider som kommer och går. Det är ganska tydligt sett enkelt bevis för att klimatet kan förändras. Och förändringarna kan vara väldigt stora. En gång för 22 000 år sedan, när det var som kallas i den senaste istiden, så var havsnivån, som är beskriven, 130 meter lägre än vad den är idag. Och vi har haft den stora förmånen är att ungefär 10 000 år har haft ungefär samma medeltemperatur på jorden. Men framförallt de senaste 7 000 åren har haft i stort sett samma havsvattennivå. Men den måste inte vara den nivån, alltså på Atlanten, med Stilla havet som vi har idag. Utan den har alltså tidigare varit 130 meter lägre. Och det är inte alltid som det är en gradvis förändring av den här. För 14 000 år sedan så steg vattennivån med 20 meter under loppet av 400 år. Det är alltså i genomsnitt en meter vart 20 år. Och vissa år lite mindre än en meter och vissa år lite mer än en meter. Men totalt sett då 20 meter på 400 år. Och det där säger oss att klimatet kan förändras, klimatförändringarna kan vara ganska stora och kan vara ganska snabba och det har skett utan människans medverkan. Men nu är vi människor en del av klimatsystemet och det borde göra oss lite eftertänksamma kanske. Och det är ingen som föreslår att just den här händelsen ska hända igen nu, men det sätter lite perspektiv på storleken på saker som skulle kunna hända. Det kanske är stora skogsbränder nästa gång eller förändringar av havsströmmar och sånt där. Men alltså det kan hända stora saker. Och när man ska beskriva klimatet så brukar man ta medeltemperaturen och det är rätt praktiskt ur många synvinklar och det kan vara lite vilseledande i andra sammanhang då. Men man mäter temperaturen på 2 meters höjd över markens yta, en massa platser över hela jorden och så tar man ett medelvärde över hela året och då får man 14,5 grad. Och den har nu stigit med någon 7-8 grader på lite drygt 100 år. Till viss del beroende på naturliga förändringar och till viss del beroende på vad vi människor har gjort. Och det här är klimatförändringar som man kan konstatera har hänt då, genom direkta mätningar. Jag skulle säga att allt vi har på den här planeten är anpassat för ett klimat som heter plus 14 grader. Givetvis inte temperaturen 14 grader, men dagens klimat översatt i en stor medeltemperatur, 14 grader, plus minus 1 grad. För det har nämligen varit 14 grader plus minus 1 grad de senaste 10 000 åren. Så alla våra ekosystem, allt jordbruk, skogsbruk och framförallt all infrastruktur har vi anpassat till ett klimat som heter 14 grader plus minus 1 grad. Under en istid så är det 5 grader kallare och ett helt annat klimat. Alltså norra Europa är täckt av fruset vatten och en stor iskaka på 1000 meter. Så det är ganska annorlunda när vi har en istid där och havsvattennivån är flera tiotals meter lägre än vad den är idag då. Men det kan vara det här också. Och nu säger oss forskarna att det ska bli ett par 2, 3, 4, 5 eller kanske 6 grader varmare. Och det här, det var 20 000 år sedan. Och den här situationen har vi haft i 10 000 år. Och nu ska det bli någonstans här, 2 till 6 grader varmare inom 100 år. Då kommande klimatförändringar är storleksordning. En istid eller en halv istid, fast åt andra hållet. Och givetvis är det ingen som vet vad det innebär för oss. Men alltså förändringarna är potentiellt sett gigantiska. Och det är det vi har att spela med. Och när man tittar på hur det här påverkar så är det inte så, vi kan säga att vi i Sverige, vi är lite lyckligt lottade att råka vara så på den platsen vi befinner oss här.
Generellt sett, norra Europa, vi får mildare och blötare vintrar. Södra Europa får varmare och torrare somrar. Men det händer saker över hela jorden. Och i olika utsträckning beroende på hur lång tid som går och beroende på hur stora klimatförändringarna blir. Men tendenserna är tydliga då. Det blir glaciärsmältning i Asien, förlust av biologisk mångfald i Australien. Många människor som lider brist på vatten i Afrika som dessutom har svårt med anpassning. För man har liten kapacitet i den. Glaciärer i de arktiska miljöerna, nord- och sydpol. Amazonas riskerar att bli savann 2050 eller tidigare. Eller något senare, men i alla fall det kan hända. Tropiska orkaner som blir kraftigare. Måste inte bli fler, men de kan bli kraftigare. Skogsbränder, tillgång till vatten och sådana saker för Nordamerika. Så det händer saker över hela jorden. Det är sant. Och varför reagerar vi inte på de här hoten? För de är väldigt tydliga och konkreta. Vissa kanske är lite upplevs som abstrakta. Men alltså, i dess sammanfattning så frågar man sig varför vi inte reagerar kraftfullt på de här sakerna. Och svaret på den här frågan kan vara att vi människor inte är tränade för det här. Vi har inte varit med om klimatförändringar. Vi förstår att klimatet förändras. Och vi förstår att det är ett hot. Men det är så att vi människor, vi är väldigt bra anpassade till att förstå moral. Så när vi upplever att någonting är moraliskt fel, då reagerar vi. Eller någonting som har mänskliga avsikter. Ja, men jag förstår om någon vill mig ont, då blir jag riktigt förbannad. Omedelbara hot, de kan vi också trigga igång på. Om någon kastar en boll, då duckar man ser där ögonvrån. Det har vi lärt oss genom ett par tusen års evolution. Och sen så snabba förändringar. Om det är någonting som förändras snabbt, vad ljus, ljud, temperatur och sådana saker, då reagerar vi på de sakerna. Och de här var det som gjorde bland annat att man naturligtvis reagerar väldigt snabbt vid terrorhot. För att det är extremt dålig moral efter september till exempel. Det var direkt personligt relaterat. Man gör inte på det här sättet helt enkelt. Det var ett omedelbart händelse och det var väldigt dramatiskt och snabbt förlopp. Och självklart reagerar vi människor. För det här är en sån här aktivitet triggar igång precis allting i vår skalle som vi reagerar på. Men växthusgaser och klimatförändringar, de utsläppen orsakas inte av någonting som vi finner motbjudande. Det är ju trevliga saker. Vi råkar hälsa på släktingar och så blir det växthusgaser. Det är liksom inte kopplat till någon dålig moral eller något sånt där. Klimatförändringar skapas inte av människor med onda avsikter. Det är goda människor som också genererar klimatförändringar genom saker och ting som vi gör. Det finns ingen sån koppling. Vi människor, vi är väldigt bra på att planera för framtiden. När vi åker och handlar så köper vi mat för ett par dagar. Inte bara för att vi är hungriga just nu förstås. Då. Så tar vi hem det. Så har vi köpt ett kylskåp hemma så att vi kan planera för lite längre tid än bara. Vi pensionssparar. Vi kan tänka på framtiden. Vi är unika som människor, som varelser på att vi kan tänka på framtiden. Men vi har inte riktigt lärt oss att tänka de här stora. Vi förstår klimatförändringar och hotet. Men att dra de konsekvenserna hela vägen ut, det har vi inte riktigt lärt oss än helt enkelt. En väldigt stor del av vår hjärna används till nuet. En mindre del till att tänka på framtiden. Och sen så accepterar vi väldigt mycket miljöförändringar om de går tillräckligt sakta. Alltså hela sjöar har försvunnit. Och vi kan se det här på en satellitbild före och efter. Och det är när det väl har hänt så har det hänt. Och när det håller på att hända så går det så långsamt så vi tycker att ja, men från en dag till en annan så är det inte så där jättestor skillnad. Men om det hade skett snabbare då hade vi reagerat mycket kraftfullare. Vi har inte lärt oss helt enkelt evolutionsmässigt att hantera klimatförändringar på det sättet. Några forskare sa i somras att vi har enorma utmaningar framför oss. EU har det här 2-gradersmålet som ni vet. De konstaterade att växthusgaserna som vi har i luften idag motsvarar 2,4 graders uppvärmning. Och sen är det fel marginal här, från 1,4 till 4,3. Men vi upplever inte 2,4, vi mäter inte 2,4 grader. Och det är orsakat av att vi har så mycket luftföroreningar som kyler av atmosfären. Så de här luftföroreningarna, de gör att vi ser bara 0,6 grader. Så det här är det totala resultatet. Växthusgaserna, om vi tog bort luftföroreningarna, de är 2,4 grader. Men vi upplever bara 0,6. De konstaterar vidare att det finns en tipping point. Och de inträffar när det blir mellan 1 och 3 grader varmare. Arktiska sommarisen försvinner, glaciär Himalaya börjar smälta av ovillkorligen. Grönlandsisen töar. Det finns en massa sådana här tipping points eller tipping element som förändras när det blir mellan 1 och 3 grader varmare. Och vi ligger alltså just nu under det här gränsvärdet på 1 grad. Men vi har byggt in latent 2,4 graders uppvärmning. Så egentligen så ligger vi överkant på det här. Egentligen har de inträffat, och de inträffar så fort vi tar bort luftföroreningarna. Och det är ett jättestort problem. Och de konstaterar vidare att de mest ambitiösa begränsningarna av koldioxidutsläpp kan inte göra någonting åt de här 2,4 graderna. För det har vi redan byggt in i luften.
Och ett stort problem med de här växthusgaserna är att de stannar kvar. Det vi har stoppat dit, det stannar kvar under överskådlig tid. Metan i 10 år, sen blir det koldioxid av det och koldioxid klingar av. Vi kan säga att växthusgaserna finns kvar i ett par 100 år. Och det är ett jätteproblem. De här partiklarna som har en avkylande effekt, de stannar kvar några veckor. Sot och svavel och sånt, det faller ner till marken nästa gång det regnar. Och de här växthusgaserna då, de har stigit sedan 58 när man började mäta dem. Det här är naturen som andas koldioxid. Nu är vi uppe i 385 ppm, parts per million, förutsägbar nivå på 280. Och det är en massa saker som har hänt på vägen hit som man trodde skulle påverka de här sakerna, men det är inget. Alltså halten koldioxiden stiger relativt kontinuerligt. Det enda som verkligen gjorde nytta i det här sammanhanget för att plana ut det där, det var kollaps av Sovjetunionen. Då var det ungefär samma halt 2 år på raken här. Men alla andra saker, Kyoto-avtalet trädde i kraft och Bush erkänner att vi har klimatförändringar och massa saker. Det fortsätter att stiga. Och det stiger. Att det har gått från 280 till 385, det är orsakat av att vi de senaste storleksordningen 150 åren har grävt upp 330 miljarder ton fossilt kol. Och huggit ner 158 miljarder ton skogar. Vi har väldigt lite av det här kvar i cisterner, i reservoarer. Utan det vi har grävt upp och det vi har huggit ner, det har vi eldat upp. Och då hamnade det i luften. Och det har gjort att halten koldioxid har stigit markant de senaste 150-200 åren. Och den kommer fortsätta stiga så länge vi fortsätter med de här sakerna. Om vi inte hittar på en process som i ännu större utsträckning binder ner den här koldioxiden i marken igen. Fem insikter uppe på det här då. Vi har gjort oss beroende av fossil energi. Det är ganska tydligt att vi är otroligt, alltså när oljepriset steg ordentligt så börjar alla prata, i folkmun även prata om peak oil, som forskare har pratat om i många, många år. Men när oljepriset gick upp, då fattade allmänheten att det här är nog någonting på riktigt att ta allvar på. Nu har ju oljepriset fallit tillbaka lite grann, samtidigt så har dollarn stigit. Så för vår del så har i alla fall liksom resultatet, bensin och diesel blivit billigare än vad det var i somras. Och vi tenderar att ha glömt bort det här. Alltså det är verkligen så att sen i somras så är det faktiskt mindre olja kvar. Det är ett annat stort problem, peak oil, att vi är så beroende av den fossila energin. Samtidigt så genererar, alltså den mängden fossil kol som människan plockar upp, den kommer till slut att hamna i luften. Men vi har gjort oss beroende av fossil energi, det är inte bara att sluta på en gång, det är ingen som tror det. Utan vi måste på något sätt fasa ut det här och hitta på andra energikällor, för vi behöver energi. Människan är en del av klimatsystemet. Vi är inte oberoende, vi påverkar klimatsystemet. Och vi är faktiskt den största, den enskilt kraftigaste pådrivande kraften som genererar klimatförändringar just nu. Då säger någon, solen är ju större. Ja just det, solen levererar all energi här, men solen förändras inte så mycket. Människans förändringar av den kemiska sammansättningen i luften är större än solvariationer, till exempel de här 11-årscyklerna. Det fossila kol som utvinns hamnar i atmosfären, haven och skogen. Alltså det vi plockar upp ur marken, det kommer att förbrännas. Det stannar inte kvar i cistern i flera hundra år, utan det man plockar upp, olja, kol, naturgas, det eldas upp också. Och när det eldas upp så hamnar koldioxid i luften. Och sen ingår den i naturens kretslopp av koldioxid. Det kan bindas i haven och det kan bildas i biomassa. Men ungefär hälften av det vi släpper ut hamnar faktiskt i luften som slutresultat. Klimatförändringar eller klimatsystemet i sig skulle kunna bli en större källa till förändringar än människan. Alltså klimatsystemet har ju förändrats av sig själv tidigare och då har det som har kickat igång förändringarna har varit en liten variation av solinstrålning orsakat av att avståndet mellan jorden och solen har minskat lite grann. Men det sker på skalan tiotusentals år, så det är inte den som gör den här skillnaden nu då. Men naturen kan reagera på sådana här impulser så att naturen blir självgenererande vad gäller klimatförändringar. Till exempel genom att haven släpper ut mer koldioxid än vad vi människor gör. Eller att metangas sipprar över den sibiriska tundran när den nu töar. Så klimatsystemet kan bli en större källa till förändringar än vad vi människor är. Och det är bråttom att göra saker och ting. Vi kanske redan har passerat. Alltså klimatsystemet kommer att fortsätta förändras. Även om vi slutade totalt med utsläpp idag så kommer temperaturen att stiga men ungefär lika mycket som den redan har stigit de senaste 100 åren. För att det finns en massa trögheter i systemet. Och då kommer vi in på dilemmana som är kopplat till det här. Haven absorberar koldioxid. Och det låter ju som en bra sak då, för att ungefär hälften av det som vi släpper ut, det blir kvar i luften. Den andra halvan binds i biomassa och i hav. Och det är tacksamt, för då slipper vi ha det i luften. Å andra sidan, när haven absorberar koldioxid så sjunker havens pH-värde. Och det är inte så bra att haven blir surare. För det påverkar nämligen ekosystemen.
alla organismer i haven som binder kalk för att binda skal eller skelett, alltså alla från räkor till krabbor till plankton, är beroende av att havets pH-värde inte förändras allt för mycket. Och förändras det för mycket så minskar alltså tillgången på plankton, som är själva grundstommen i havens hela ekosystem. Och det är ingen smart grej helt enkelt av oss människor, rubba den balansen. Dessutom så fungerar plankton som en koldioxidsänka. De tar bort koldioxid från luften, för de plankton som inte blir uppätna, när de dör sen så faller de ner till havsbotten och plockar bort koldioxid. Men om förutsättningar för att det ska finnas plankton förändras, försämras, då kommer inte lika mycket koldioxid att bindas från luften, och samtidigt så har vi rubbat näringskedjan i havet. Så här är ett jättestort dilemma för oss. Vi vill inte ha koldioxid i luften, och vi vill faktiskt inte ha den i haven heller. Men det är på de två ställena framförallt som den hamnar. Nummer två. Luftföroreningar döljer uppvärmningen, som vi sa tidigare. Va? Luftföroreningar som vi i sig vill ha mindre av för att det är ohälsosamt. Och vi har inte så dålig luft här i Europa, men i Asien framförallt. Man pratar om atmospheric brown cloud, ABC. Alltså det är ett moln som syns på satellitbilder över delar av Asien. Så mycket luftföroreningar som påverkar ekosystemen och så vidare. Man vill ha renare luft, ta bort den där. Men samtidigt så har det, de där luftföroreningarna, den effekten, även sådana här, att de har en avkylande effekt. Och vill vi fortsätta ha den avkylande effekten, men inte generera mer växthuseffekter, då måste vi fortsätta smutsa ner luften ungefär varannan vecka i ett par hundra år, utan att generera mer växthusgaser. Så det är ett jättedilemma här, att de gör oss nytta och de skadar också oss då. Trögheter i klimatet gör spelrum. Det är bra och det är dåligt. Det gör att man kan säga att vi kan vara ute i luften, ungefär som i serietecknade filmer. Man kan vara ute i luften ovanför stupet några sekunder och sen komma in igen. För trögheterna gör att allting har inte hänt ännu som skulle hända om vi bara, även om vi slutade totalt. Så att det ger oss spelrum. Om vi kunde hitta på ett sätt att ta bort växthusgaser i luften till exempel, så skulle vi kunna återställa de här branscherna. Då skulle inte så mycket is smälta. Men om vi låter bli, så gör trögheterna också att det kommer att fortsätta förändras klimatet. I åtminstone 50 år till kommer temperaturen att fortsätta stiga, trots att vi har slutat generera partiklar och växthusgaser. Vatten eller energi. Alltså, när vi nu ska gå till ett hållbart samhälle, vi ska producera förnybara energikällor och råvaror, vi ska minska på den fossila förbrukningen, så ser man det. Det känns lite udda för oss att tänka så här i Sverige till exempel. Men både vatten och energi är bristvaror på den här planeten. Vi människor använder vatten för att producera biobränslen till exempel. Samtidigt så går det åt energi när vi ska producera vatten. Om vi inte har grundvatten längre, så ska vi till exempel avsalta havsvatten. Och det kostar energi att göra det här. Så då kommer vår energiförbrukning stiga i framtiden när vi ska göra rent vatten av smutsigt vatten. Samtidigt i framtiden när vi ska minska på mängden fossila bränslen, så kommer vi behöva mer vatten. Konkret exempel är att vi måste odla biobränslen som vi sen gör till exempel något etanol, metanol eller någon slags biobränsle av. Så det går åt mer vatten för att göra. Det är ett jättedilemma. Vad ska vi göra för någonting? Vatten eller energi? Vi behöver båda två. Problemet med fripassagerare. Det är beskrivet också som fångarnas dilemma, och det finns många saker som beskriver det här dilemmat. Att världen som helhet skulle tjäna väldigt mycket på att alla vi människor minskade våra utsläpp av växthusgaser. Men mitt individuella uppoffring är väldigt liten jämfört med resten av världen. En klassiker är att i Sverige brukar vi till exempel säga, eller många säger, att Sveriges utsläpp är bara 0,2% av hela världen. Så vad vi gör spelar så liten roll. Och grejen är att om man delar upp hela världen i 500 delar, så har varje del 0,2%. Och då kan varje sån här 500 del kan alltså säga att mina utsläpp är så små, så de spelar ingen roll i det stora sammanhanget. Så att vi har som individer, som nationer, när vi är små enheter med de här sakerna, vi kan synas ha mer nytta av att låta andra nationer, individer eller generationer göra grovjobbet, medan vi själva åker snålskjuts på den här situationen. Och ingen vågar riktigt ta det första steget och göra mest. För vi vet att jag kan inte själv rädda världen i alla fall, utan det kräver att alla andra följer med. Och så sitter vi och håller på det där, och det händer väldigt lite. Några tusen individer som äger, i det här fallet, jag ber om ursäkt för att det kanske låter kamrolmässigt, men som äger en kolgruva. Det är de individerna som fattar beslut om att man ska plocka upp det där kolet och skicka ut det på marknaden. Det är de som äger ansvaret för att det där kolet stannar kvar i marken. Det är lite naivt att tro att man plockar upp det där kolet och sen är det någon annan som ska se till att det inte förbränns.
Det kommer inte hända. När det är ute så är det ute. Och det är några stycken individer, institutioner, nationer och så vidare som har det här stora, stora ansvaret. Men vi har allmänheten, alla, vi har rätt stort ansvar också. Vi måste ställa krav förstås på att få leveranser, på hållbara lösningar och så vidare. Vi måste stötta beslutsfattare, de här stackarna som ska fatta de här lite jobbiga besluten. Vi måste förbereda oss på att det blir klimatförändringar. Och vi måste förbereda oss på att de här har tagit sitt ansvar. För när de här har tagit sitt ansvar, då kommer energimixen ute på marknaden att se annorlunda ut. Och förmodligen kommer priset att vara annorlunda också. Då får vi inte komma och gnälla efteråt. Utan vi måste förbereda oss nu. Det är därför man ska köpa och se till att använda lågenergilampor, sänka temperaturen i huset och visa. Förbereda sig för att klara av den situationen som inträffar när de här har tagit sitt ansvar. Och sen näringsliv och samhälle, nya affärsstrategier som främjar processer som plockar växthusgaser från luften och petar ner dem i marken och så vidare. Förnybar energi måste produceras bra mycket. Men i det sammanhanget så räcker det inte bara med att vi ska säga att vi ska göra en massa ny förnybar energi, vindkraft och solenergi och allt för det. Vi måste faktiskt ta bort det som är dåligt, och det är ett centralt tema här. Det räcker inte med att göra rätt. Vi måste sluta göra fel. Ska man bara göra en av de sakerna så ska man, det är viktigare att sluta göra fel. Det här med att göra rätt, om det nu är vindkraft eller lågenergilampor eller energisnålhus, det kommer att komma ganska mycket av sig själv när vi människor slutar göra fel. Vilket då är till exempel plocka upp kol i marken. Ledarskap lär det behövas rätt mycket av. Utveckla samhällen lär det också behövas rätt mycket av. Och sen så anpassa oss till det klimat som kommer att förändras. För det kommer att förändras. Vi ska inte vara så naiva så vi tror att det inte blir någonting. Det kommer att bli rätt så stora klimatförändringar. Och det måste vi klara av att hantera parallellt med alla de andra sakerna förstås. Så. Punkt. Nu är jag färdig. Tack så mycket. Tack Martin. Så långt Martin Hedberg. En av deras slutsatser är att vi alla och en var nu måste sluta att göra fel. Vi vet vad vi gör, men vi gör inte så mycket åt det. Och vi kan inte säga till våra barnbarn att det där hade vi ingen aning om. Någonting som inte beaktas tillräckligt hittills i klimatprognoserna är vad som händer med permafrosten. Det vill säga när sen årtusenden frusen mark tinar upp. Någonting som nu sker i många delar av världen. Det kommer att resultera i allt större utsläpp av metangas som är en mycket stark och skadlig växthusgas. Vi kan själva påverka klimatet genom att utnyttja våra möjligheter som konsumenter. Exempelvis genom att inte handla sånt som kommer långväga ifrån utan köpa närproducerat. Många som bor i städer kan klara sig utan egen bil. Det är inte speciellt svårt. Viktigt är förstås att undvika att flyga. Flyget är en mycket stor miljöbov. Enligt en statlig utredning skulle något så relativt enkelt som individuell mätning och debitering av varmvattenförbrukning kunna spara energi motsvarande en kärnkraftreaktor. Det där har man vetat länge, men ingenting har gjorts. Och så är det tyvärr på område efter område. De ledande politikerna som faktiskt har makten att hejda den farliga utvecklingen måste förmås att agera. Den politiska fegheten får inte styra agendan. Och det måste bli ett stopp på att ett antal mycket rika företagsledare fortsätter med sitt giriga beteende. En girighet som försatte oss i en global finansiell kris och som nu gör att vi är en bra bit inne i en global ekologisk kris. Man profiterar på vår miljö och på framtiden. Om man inte slår till bromsarna mycket snart så kommer den ekologiska krisen, klimatkrisen, att bli också en ekonomisk kris av stora mått. Och vi har faktiskt inte råd med vare sig det ena eller det andra.